Titta vad jag har hittat. Det är jättevals. Lite snygg. Jag har inget namn, men den är väldigt snabb. Det är Speedy. Kan vi kalla honom för att det är Speedy. Den Speedy! Speedy! Kolla, oj oj oj. Mycket snabb, mycket snabb. Och tjusig, va? Vilka praktsniglar. Det är praktsniglar. Ja, det är det. Praktsniglar. Ja. Vilka praktsniglar. Ja, den får också vara med. Titta så fint. Åh, så fint. Det blir lite osuddigt. Det där är lite bebissnigel. Ja. Och nu så följer den med den andra. Titta, den. Så vi tar en liten paus. Vi tar en liten antenner. Den börjar ta ut dem. Eller ögonen. Här befinner vi oss igen på Olles snigelfarm. Vi ser här fyra olika sniglar. Tre stycken trädgårdssnäckor. Och en vinbärssnäcka. Vinbärssnäckan håller just nu på att ta ut sina antenner. Och de andra två, tre... Lite snabbare i rörelsen. Nu kommer vi att zooma in på vinbärssnigeln. Jag har spryckat. Här kommer den som Olle vet har en god dagsform. Där får den ligga. Den hämtar sig snart. Nu kommer den fram. Kolla! Vilken mod igen. Vad heter denna snigel, Olle? Inte döpt. Inte döpt. Inte döpt. Ska vi ta en till lita? När man kan överföra den här så att vi kan titta på den så kan vi göra en naturfilm. Oj, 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 nu klättrar den. Och vad snabbt, den klättrar över den där vinbärssnigeln. Den kunde göra någonting under hela tiden som den andra klättrar. Och vänta, nu måste vi faktiskt zooma ut lite grann för jag ser att det händer något annat spännande på bordet här. Vi har en liten rackare här nere. Som är på väg någonstans. Två stycken. Två stycken rackare. Nu börjar oj, oj, där har vi en. Vinbärssnäckan gå. Ja, då får vi zooma ut igen och upp och titta på vad som händer med vinbärssnäckan. Nu är den på väg. Nu går de på rad. Ja, de går iväg på en liten slags snigelparad där. Zooma snigelparad. Okej, här kommer snigelparaden. Det var faktiskt ganska fort. Okej, nu måste vi pausa. Vi befinner oss på Olles snigelfarm. Carl noterar att en snigel har bajsat uppe på stenen. Och det måste den ha gjort. Carl har helt rätt. Jag måste zooma in och visa vilken stor bajshög det har blivit. Det där var sniglan alldeles nyss. Då var det ingen bajs. Nu ligger den där korven där. Okej, vi zoomar ut igen. Nu ska vi se här vad som händer. Titta, här har vi två sniglar som klättrar på en annan. Två trädgårdssnäckor klättrar på en vinbärssnäcka. Men den har en blomma. Den har fått en blomma också, noterar Nora.